Långt framme. Vi har också Frode Roer uppe på sida där, men det är Dan Stenqvist. Ja, där kommer Roer upp på sida. Frode Roer från Råde där som tar ledelsen i det de går in i andra svingen. Dan Stenqvist hänger på rätt bak där igen. Och på tredje placeringen har vi nummer 29 som är Johan Mortensson. Vi har Reine Gerkeren uppe på den placeringen bak där och Rune Berg. Det blir en kamp hela vägen. Det är Frode Roer från Råde som har Dan Stenqvist på hjul. Men det blir heatseier i uppsamlingsheatet till Råde och Frode. Cruiser, men semifinale är igång. Vi har Joakim Hår långt framme där. Tillsammans har vi med Mikael Thomsson. Joakim Hår först in i svingen, först ut. Följes av Mikael Thomsson. Vi har Paul Bernard uppe på den tredje placeringen. Och så är det krangling om den fjärde där. Mellan Stefan och Thor. Nere vid sträckan har Joakim Hår. Vi har Mikael Thomsson. Vi har Paul Bernard. Vi har Stefan Svensson uppe på den viktiga fjärde placeringen. I det de jobbar sig nere vid sista sträckan här nu. Så blir det också det de fyra som verkligen markerar sig fram till fältet. Och då kör vi vidare med heatseier då till. Efter semifinalen igen och där ser man om det blir en kamp där. Jesper Hassgård där föran Stig Ljusgrenna. En mat och så Ola Lindfram som ligger på ytterhund då. Föran Johan Andersson som ligger på den här viktiga fjärdplatsen. Han får hålla blind i första steg. Och där kommer Jesper Hassgård. Han kommer till den fint av. Han jagas av Sten här vidare. Och så kommer Ola Lindfram här på den tredje platsen. Men då vinner vi kamp om fjärdplatsen. Den är det förhållande Johan Andersson som har. Och vidare är det Håkan Hilton här, eller ja, Emil Fredriksson som tar Johan Andersson här. Och se om det vi har in. Det gör det. Det blir Jesper, det blir Stian, Ola och Johan här som tar detta. Första semifinalen gutter, 11-12 är i aktion och det är jämnt utifrån teten. Vi ser Martin Tveit fick en god start. Det samma gör också Axel Stenberg. Axel Stenberg först ut av svingen. Har nummer 1 på plata och beviser då varför han har den. Han får Martin Tveit lite bak sig. Det samma med Elias Melland som har den tredje placeringen. Ut av svingen Axel Stenberg. Ja, Martin Tveit. Vi har Elias Melland. Vi har Martin Holmen uppe på den viktiga fjärde placeringen. Men Oskar Johansson gör det på oss och bänkar. När det blir sträckar nu. Det är fortsatt Axel Stenberg som tar heatseier i dagens första. Semifinalen 11-12 och Kåsa. Se hvordan det går med dere. Her er det et felt med en del kanoner. Det er nok Peder Bekk Andersen her fra Danmark som leder inn her i svingen foran over svarta fra Kleft, tenker jeg. Og så får vi se hvordan det videre kommer til der. Det er Peder Bekk her som har lykket nå oppover her. Og så er det noe skretting faktisk som ligger på den andre plassen. Og så får vi da videre de to neste som ligger her og kjemper og skal sikre seg videre. Det er Love Sørmann på den neste. Følg av Stefan Nordin som ligger foreløpig på den viktige. Men da får vi se hvordan det blir inne. Da er det klarene holder Stefan Nordin. Klarene holder plassen sin og kommer seg videre til finalen. Boom!
kan inte jag filma. Semifinale 2 i gutta 13-18 år är igång och här får vi se vem det är som kämpar sig fram här. Det ser ut som det kan vara Fra Svilande, Johannes har det helt land som har leten inn her, men det er Martin Fartnes, han henger seg på her. Da får vi se videre hvordan denne blir oppover og sletter her. Det er Johannes har det helt land som har ledet posisjon her nå foran Martin. Og videre her så er det da Philip Olavsen på fjerde, og så har vi da Anders Kjellesvik her på tredje. Fire her som tar denne inn her. Semifinalen är gutter 15-16 är ute för det är Axel Kjellberg som ligger främst i fältet med nummer 1 på plattan där och så har man med Max Racing jagar snarare över andra sträckan har nu av Vivian Melevin som har den andra placeringen ut av svingen. Tredje placeringen där har vi nummer 209 och det är Anton Levendring som har den tredje placeringen. Det är Felix Fredriksson på den fjärde och jagas hela vägen in här, men det blir hit säger till Malmö och Axel Kjellberg. Semifinale 2 i gang, og gutter 15-16 år, og her får vi se det med Skeidnissen her, som tar første posisjonen her inn i svingen, tett felt av Stjern Tibben her. Og så får vi se her hvordan det blir her, det var Karsten Grøva som ligger på ytterhånden her på tredjeplassen, og så er det Kasper Askersøy som ligger på fjerdeplassen, og videre så får vi da Team Slettmark Gille her som ligger på femte, det kjempesvitterne, det var med med Skeidnissen, det er Sebastian Tibben, Karsten Grøva, Kasper Askersøy, får vi se om de er klart. Det ligger de der, de fire, det er helt lukket, men bare de fleste kommer her nå, men det er der Kasper Astersøy som tar den fjellet. Ja, men han tror ikke den sitter han har nå, ikke de. Oppsamling med en sensmøs her som er i gang, og da får vi se, det kommer jo veldig stor fart Sandnesrutter her på innan, det er Sander Vetteland fra Sandnes som kommer fort inn her gjennom svingen. Han tar det her med sine lille felger, og han pumper seg veldig godt her gjennom. Og der følges det tett da av Fabian Alvin her fra Kongsbakka på den andre plassen. Og så har vi da fra Sviland, Fredrik Hensbrunn Andersen på den tredje. Og så følger vi videre på Vegard Togne da fra Sandnes på fjerdeplassen. Og femte hos mål. Det er altså Vanda Vestland som tar oppsamlingen her. Semifinale 17+ är igång och det är jämnt utifrån starten. Wilhelm Rien ligger långt framme. Och då samlar Christian Orr med nummer 1 på plattan. Först ut och svinger Christian Orr där och så följes av 225 som är Wilhelm Rien. Vi har Kim Vedin på den tredje placeringen. Det är jämnt angående den fjärde, men det är Håkon Lekseswella som har den än så länge det går in i svingen. Christian Orr. Sandnes och Kristian Hall. Och andra semifinalen, men 17+ i gång här och där får vi se om det är fra Sandnes Thomas Gressing här som ligger, han ligger på andra plats. Så det är väl då Oskar Råberg här fra Elche här som leder nå, han är över andra slätter här. Tett fyllt av Thomas Gressing fra Sandnes och Kristian Westeng Olsen fra Råde. Og så er det nå den fjerdeplassen her i kampen. Det er Oliver Lindstrøm som får ligge på fjerde. Sett fulle. Og da får vi se hvem av de det blir inn her. Det er Oliver Lindstrøm som holder på. Det blir Oskar Aalberg. Det blir Thomas Gretting og Kristian Westeng på ditt.